revansch och mästarmöte. Svenska rallyt i år utan VM-status, men det ser ändå ut att bli en oerhört spännande tävling. Ingredienserna för en riktig thriller finns det. Stig Blomqvist, rutinerad förhandsfavorit som startar i sitt 26:e svenska rally. Full satsning med Ford. Per Eklund slutade med rally, övertalades av sambon och kör sitt 27:e svenska rally, men med helt andra förutsättningar än tidigare. Lågbudget och med sambon Kerstin som kartläsare, men aldrig varsam med gaspedalen. Där har ni mästarmötet. Revanschen då. Mats Jonsson, sparkad ur Toyota, kör istället Mazda och vill visa såväl före detta teamchefen Leif Asterhag som publiken att han är värd att satsa på. Laddad till 1000 och en av lågoddsarna i segertipset. Men vi börjar med mästarmötet. Ja, målsättningen det måste ju vara vinnare. Det är ju bara så, men okej, allt kan ju hända på sånt här, det vet vi. Vad tror du själv nu då om Pers satsning här? Nu säger han till oss här att nu ska jag ta det lugnt och det här ska bli en nöjesåkning. Men du känner ju honom. Tror du att det blir så? Nej, det tror jag inte då. Det blir nog som vanligt. Det är nog ingen skillnad att Kerstin åker med eller inte. Utan han gör nog så gott han kan. Vad minns du mest? Finns det några moment som du kommer ihåg från dina och Stigs kamper då i skogarna? Det är ju massa, men när jag vann Svensk Rally 76 var det. Då hade vi två V4-er vi får åka det här och då hade vi fight. Jag tror när det var en 5-6 sträckor kvar så ledde vi med nästan 25 minuter till den som var trea. Och chefen sa att slutar ni inte åka nu, vi var bara en sekund i serie. Vi var alldeles mer än 30 sekunder i serie. Då är det sista gången vi fick låna eller jobba för Saab i alla fall. Så vi fick sparken bägge två, men vi körde ändå. Och jag hade tur att vinna då, det var ju bara en sekund. Då var Stig svart. Men det var det som var roligt med Stig och mig när vi höll på. Vi var världens kompisar, men när det gällde tävling då var det ingen som gav ner. Men det här var ju... Än idag lite. Ja, jag skulle precis säga det. Jag menar, det här måste ju vara någonting som... Det är klart, när du ser Stigs bakljus där så börjar det nog trycka lite i tarmen. Ja, men det blir nog svårt. Men han kanske står i någon snökant ibland och punktering, så då ska vi vara där i alla fall. Mats Jonsson och revanschen då? Ja, klart det skulle vara jätteroligt då, för jag vet ju vilket stöd jag har ju för publiken hemma nu då och... Skulle det kunna lyckas så var det roligt. Men du har ett handikapp och det heter bensin. En mycket lustig regel som säger att de som är högst sidade på VM-listerna måste köra på ett speciellt bränsle. Vilket du, två tjecker och Tommy Mäkinen måste göra. Det är ett handikapp. Hur då? Ja, vi är ju bara fyra stycken och det är ju alltid svårt. Motorn måste ju ställas om för det bränslet. Och så när det verkar nu så ger det... mindre effekt än 30 hästkraft eller någonting och det är inget roligt när det är en SM-tävling om jag säger så då, för att har det varit VM och det här är ju VM-regler då är det väl en sak, men nu är det SM bara så det känns väl inget bra, men vi ska prova bilen och se hur det verkar. 30 hästar mindre tack vare bensinen, vad betyder det i praktiken? Nej, det vet jag inte annars, eftersom jag inte har provat bilen, men det låter ju mycket i alla fall, men vi får se hur det känns när jag testar. Vilka är dina värsta konkurrenter i år? Ja, det är klart, det är ju Stig Blomqvist i Forden. Sen är det ju Thomas Gullav och Jansson plus Marcus Grönholm. Skulle jag kunna tänka mig de värsta och även Thomas Rådström i Toyota. Det är väl de värsta skulle jag tro. Imorgon klockan 9 går starten för detta riktiga vinterrally. Vare sig märkes eller förar-VM, men väl ingående i såväl SM som FIA World Cup. De utländska toppförarna lyser med sin frånvaro, med några få undantag. Finnarna Tommy Mäkinen och Marcus Grönholm och de tjeckiska Skoda-förarna Emil Triner och Jindrik Stolfa. Skoda, ett märke som ingen längre skrattar åt i rallysammanhang. Om 12,5 timme går alltså starten. 12,5 timme fyllda av kontroller och finjusteringar. Laddade förare som ska få några timmars sömn innan det brakar loss på Stora torget i Karlstad. På söndag klockan 14.30 går första bilen i mål. Då kommer också facit på vem som förberett sig och bilen bäst. Resultatet av hundratals arbetstimmar, resultatet av hundratals mil. Thank you.
De avslutande sträckorna i gårdagens etapp av Svenska rallyt blev oerhört spännande. Thomas Rådström, Vännäs motorklubb och Mats Jonsson Forshaga fightades hårt. På SS6 ledde Rådström med 2 sekunder. SS7 låg de lika, men vid etappmålet i Falun ledde Rådström med 2 sekunder igen. Trea låg Thomas Gullabo Jansson 12 sekunder efter och Stig Blomqvist 26 efter. Kenneth Bäcklund var, han ledde grupp 1 dryga minuten före Stig-Olof Valfridsson, MK Ratten Torsby. Men tillbaka till kampen om ledningen. Och startnummer 5, Mats Jonsson. Och nu ska ni få höra på lite Värmlandstoner. Ja Mats, en summering av första dagen här nu då. Hur har det fungerat tycker du? Nej, jag tycker att det fungerar jättebra då. I och för sig hade vi några småfel, men vi kanske bara tappade 15-20 sekunder då. Så att det har varit en bra dag. Fighten med Rådström här nu då? Ja, det ser jag fram emot. Det blir roligt att jaga honom imorgon. Ja, och så ner mot hemmaplan också då. Värmlandsvägarna, de kan du utan och innan. Ja, de har varit och tränat de här utbördningarna också. Så de kan de också. Ja, men vi vet att Mats Jonsson är revanschugen och ni laddar ju för fullt. Ja, det gör vi. Så vi får se vad vi kan göra. Lycka till så mycket. Tack så mycket. I serviceuppehållet vid torget i Falun jobbade Thomas Rådströms mekaniker noggrant för att gå igenom bilen. Thomas Rådström i ledning då efter första dagen av Svenska rallyt. Vad betyder det för dig? Många säger att jag vill hellre ligga en bit bak och bevaka positionerna. Ja, många gånger kan det väl vara så att det är bättre att ligga lite längre bak om det är moddigt på vägen. Men i det här läget när vi har många minusgrader och ingen nederbörd, va, då är det ju undanplogat allting. Och jag hoppas att det ska vara fritt i spåret. Hade du problem idag med snöröken? För det är ju det som kan inträffa i de här lägena då. Ja, vi har haft en väldig problem. Eller, på de långa sträckorna så har jag åkt i kapp bilen framför. Och jag var nu idag första bil med en minuts mellanrum. Så att vi har fått hålla igen i slutet av långa sträckorna för att överhuvudtaget se vägen. Lördagens sträckor här nu har vi bland annat en på en sjö. Och där kan det ju verkligen bli tal om snörök. Där måste du ha en klar fördel av att ligga först. Ja, vi får hoppas det. Och även sen när vi kommer nu mot Mangen och Tobyn och Borrsjön är över i Värmland där, så åker man länge ner vid sjöar och där tror jag att dimman kan vara till besvär. Hur mycket påverkas du tror du av flåset till nacken, det vill säga att veta att du har bland annat Mats Jonsson så oerhört nära som det handlar om 2 sekunder? Ja, det går inte att tänka det, utan det är bara att åka sitt race och sikta framåt. Mm, man pratar med bland annat Stig Blomqvist och säger att jag ligger hellre här nu då med några sekunder bakom och så kan jag imorgon trampa på gasen. Men jag menar, du kör för fullt hela vägen här nu. Det finns ingen tanke på att du har kunnat hålla igen och så vidare. Ja, vi ska man börja satsa mer, men ska man satsa mer så börjar man på gå i kanten kanske, och det kanske kostar mer tid, men vi kör, får se. 5:30 i morse i Falun. Thomas Rådström först ut i spåret. Jakten kan börja. Mats Jonsson, han har bara 2 sekunder upp till ledande Thomas Rådström. Men en som måste satsa lite mer ändå, det är Thomas Gullabo Jansson som har 12 sekunder fram till Thomas. Ut på sträcka 10, Thomas Rådström ökar hela tiden avståndet till nästa man som är Mats Jonsson. Mats kör fint, men han blir fler och fler sekunder efter Rådström. Men här verkar något ha hänt. Här kommer Stig Blomqvist. Däremellan skulle ju Thomas Gullabo Jansson ha kommit. Det kommer ytterligare en bil. Överraskningen, Johan Kressner från Enköping. Fortfarande ingen Gullabo när Per Eklund kommer förbi. Och nu börjar publiken att undra. Här kommer då ledaren i grupp 1, Kenneth Eklund. Vad hände egentligen Gullabo? På den andra specialsträckan på lördagen så gick det inte så där hejdlöst bra för Thomas Gullabo Jansson. Bit in på specialsträcka SS10 så åker han helt enkelt av långt ut i skogen och där står han ordentligt fickparkerad ute i snön och kommer inte komma loss.
Och strax efter att de här bilderna togs så träffade vi Gullabo som kunde berätta hur det hade gått till. Ja, vi åkte av vägen. Vi åkte in i en högersväng och slog i bakhjulet i snövallen och vände runt. En rejäl vurpa. Vi har sett bilder på bilen här tidigare också. Men ni klarade det bra, inga skador? Nej, det var ju mjukt och fint så det var inga problem. Tyvärr så var det ju svårt att få upp bilen. Naturligtvis en enorm besvikelse det här. Ja, det blir det ju, men det är ju sånt som tillhör sporten. Det är bara att byta ihop och försöka gå vidare då. Men hur länge sitter en sån här grej kvar? Jag menar, hur länge tänker man och funderar på det? Hur länge kommer du vara, ska vi säga, ledsen över det? Ja, visst sitter det väl i. Det här var ju en stor tävling för oss, men vi vet ju att sånt här kan hända och har hänt och kommer hända alla, va? Så att det är bara att byta ihop. Hur är stämningen i teamet nu då? Både vad det gäller mekaniker och er? Ja, det vet jag inte, men det kan ju inte vara på topp. Efter den 13:e sträckan så har Thomas Rådström skaffat sig ett litet hederligt försprång på 30 sekunder. Mats Jonsson jagar där bakom men får allt svårare att följa med i Rådströms tempo. Stig Blomqvist ligger en minut efter ledaren, har alltså han 30 sekunder i sin tur upp till Mats Jonsson. Överraskningen Johan Kressner fortsätter att åka fint. Men han har långt upp till Stig på andra sidan. Han ligger 5 minuter efter ledande Rådström. Per Eklund då, utan noter med sambon vid sidan om, ligger han på en femte plats totalt. Och så då ledaren i grupp 1, Kenneth Bäcklund, Vara Motorklubb. Sista etappen i svenska rallyt. Det handlar om 3 ekipage. Rallyt suverän så här långt, Thomas Rådström Vännäs i en Toyota. Han hade inför dagens etapp en ledning på 34 sekunder. Tvåa var Mats Jonsson från Forshaga i sin Mazda. Skulle han klara att köra in 34 sekunder på de avslutande 5 sträckorna? Stig Blomqvist då. Han hade 38 sekunder upp till Mats och andra platsen och han började köra fort. En av de stora frågorna inför årets rally, skulle Mats Jonsson ta revansch, sparkad ur Toyota och nu i en 1 år gammal Mazda. Ja, Thomas Gullabo Jansson som tog Mats Jonssons plats, han slutade här. Och teamchefen Leif Asterhag som sparkade Mats tog sig inte ens till första specialsträckan. Hur gick det då med mästarmötet? Per Eklunds ojämna kamp mot mäster Blomqvist. Utan noter och orutinerad med sambon Kerstin som kartläsare. Ja, det slutade så här.
Ja, vi startade sträckan och efter en kilometer så märkte jag att oljetryck eller den blinkade en lampa eller en kontrolllampa. Att det var nog något lurigt på gång och sen kände jag att motorn gick tyngre och tyngre. Sen visste jag att nu är det slut snart, va. Vi var femma i alla fall, så att vi var ju mer nöjda med det, för det var inte tanken när vi startade. Men för Rally Sverige, det vill säga de andra killarna som kör för fullt här nu då, så kanske det var tur att du att ni inte kom längre än vad ni gjorde. För med Kerstin som aldrig har läst noter och ni kör ihop första gången och dänger dem så som ni har gjort, det måste ha varit jobbigt. Ja, det var roligt att det gick. Vi hade ju inte pratat på några resultat, utan vi tänkte vi åker så fort vi kan och inte gör något dumt, va? Och det gjorde vi inte heller. Motorn där var ju som det var. Hur var det att sitta bredvid? Jag menar, vi såg det flera gånger och du såg ut och tyckte att det här var fantastiskt roligt. Jo, men det tyckte jag. Jag tyckte det var jätteroligt och jag levde med. Men att fort har det gått ibland. Nu vet vi att ni sa att ja, men det här är en engångsföreteelse. Men så pass roligt som det var och så bra som det ändå gick. Jag menar, hur blir framtiden? Om vi börjar med dig då, Kerstin. Nej, det här var nog en engångsföreteelse, det tror jag. Här. Det är hushållskassa som bestämmer det. Vi får se, vi sparar lite. Det var på SS15 som Eklund fick motorstopp. Tätstriden blev dramatisk. Dagens första sträcka var SS19, Godåsen. Thomas Rådström lugn i ledningen men körde ordentligt fort. Han var 15 sekunder snabbare än Mats Jonsson och drygade ut sin ledning till 49 sekunder. Och nu halkade Mazda-föraren allt längre efter. Även Stig Blomqvist i sin Ford fick rejält med däng. Han var 1,28 efter Rådström och hade 39 sekunder upp till andra platsen och Mats Jonsson. Thomas, två sträckor kvar att köra. Känner du hotad av stickan och Mats? Nej då, det tror jag inte. De åker inte in och den tid som... Inte om du fortsätter så här. Vi åker lugnt och fint nu mitt på vägen och bevakar. Mats! Två sträckor kvar att köra. Är det vinna eller försvinna som gäller nu? Ja, visst försöker vi vinna, det gör vi ju, men inte försvinner. Men vi provar i alla fall, men det är tufft. Är du nöjd med en andra plats? Ja, i och för sig är jag väl nöjd, men jag måste ju sikta på att vinna. Och jag var lite bekymrad på den här sträckan, för det verkar som att han slirar på kopplingen i starten. Men det kan han nästan inte gjort, för att det fungerar på slut. Stig, blir du på att köra fort? Känner du hotad? Ja visst, det här är väl hans favoritsträcka, så vi får se vad han får för tid här. Har du chans att hinna kapp Rådström? Chansen är väl om man gör något misstag, så jag tror. På näst sista sträckan, 23, kände Thomas Rådström av närpressen. Strax innan mål fick han sladd, snurrade runt och fick motorstopp. Han tappade 40 sekunder på den missen. Plötsligen fanns då chansen för revanschsugne Mats Jonsson och Stig Blomqvist. Jonsson har bara 13 sekunder efter och Stig Blomqvist som börjat köra ordentligt fort var bara 15 sekunder efter. En miss till av Rådström och kopplet skulle vara i kapp. Men den som gjorde missen, det var Stig Blomqvist. Han åkte av rejält in i en björk, men det var efter målgång och bilen tog turligt nog ingen skada. Spänningen var alltså total inför sista sträckan på Svenska rallyt. Thomas Rådström, Vännäs Toyota i ledningen. Mats Jonsson, Forshaga, tvåa, 13 sekunder efter. Stig Blomqvist, Örebro, trea, 15 sekunder efter. Och frågan var, skulle de ta sig fatt Rådström? Det är målgång på sista sträckan av Svenska rallyt. Ja, jag tror inte de tar in 13-15 sekunder i alla fall. Hur gick det bra på sträckan tycker du? Ja då, vi hade ett litet hastigt stopp i första vägbyte, men det är lite darrigt om man gjorde en sån där tavla faktiskt då, som på förra sträckan då, men det ska vara grejt det här. Blir det en nervös väntan eller tror du att du har det i hand? Nej, de har flygit om de har tagit de här sekunderna. Okej, grattis i så fall. Tack. Mats Jonsson blev 12 sekunder efter. Ja Mats, hur gick det? Hej. Hur gick det? Ja, det gick bra. Jag har gjort allt jag kan i alla fall. Men Stig verkar ju vara i farm nu, så vi får se här. Det kändes ett hopplöst läge för Rådström naturligtvis, men du har ju känt dig pressad bakifrån då vad det gäller Stig.
Ja, det är klart. Rådström var ju ända om man hade gjort en miss eller någonting då. Allt kan ju hända, så jag har försökt hela tiden, måste jag säga, och kampar det vart. Ja, ni talade tidigare på sträckan om att ni ger er inte, utan nu är det fullt ladd alltså. Så du kunde tänka att det som hände med Rådström hade kunnat hänt igen? Jo, visst. När det skiljer så lite, vet du, så kan ju inte ge upp, utan jag har försökt hela tävlingen. Hur har det känts det här nu då? Jag menar, sparkar du Toyota och så kommer du här och så kör du så fantastiskt bra som du gör under de förutsättningarna som finns. Känns det som en revansch? Ett bevis på att du är värd att satsa på? Jo, visst tycker jag det då, för att den här bilen kanske inte många har sett som så konkurrenskraftig som han är. För vi hade ju ett handikapp den här, vi har ju fått kört på ett annat bränsle och haft lite mindre effekt. Så har jag haft full effekt så tror jag nog att kunna ge dem ännu mer en match. Så det här kändes som en hel revansch? Ja, det gjorde det verkligen. Stig Blomqvist lyckades inte heller ta sig i fatt. I sitt 26:e svenska rally slutade han på en tredje plats. 16 sekunder efter. Ja, vad säger du Stig? Du var stenhårt in i det sista. Ja, det vart ju det då. Andra, tredje dagen, det går mycket bättre. Vad finns det en förklaring? Ja, vi har väl lärt oss en del. Eller de har lärt sig rättare sagt. Vi vet väl, men vissa andra har lärt sig en del. Vad är det då? Är det servicen som har fallerat? Nej, det är däckerna bara. Det är det som har varit problem. Hur kommer det sig att du inte har fått de däck du har velat haft? Nej, men de hade inga, så det är enkelt som fan. Så Thomas Rådström, 27 år från Vännäs, tillsammans med kartläsare Lars Bäckman, kan jubla vid slutmålet i Karlstad. De blev segrare i Svenska rallyt 94.